下面还有接近半个小时的时间，你们有什么提问的话，我们可以交流。 Det är ungefär en halvtimme kvar. Så om ni har några frågor, undrar någonting, så kan vi prata. Kan jag räcka upp handen? Jag har en fråga. Under dina första år nu levde du väldigt fattigt inom buddhismen. Gjorde du det för att lära dig om självdisciplin? 是，如果我，因为我读的是一个当老师的师范学校，我如果当了老师以后的话，可能在学校里面就是会安排很多事情，让我自己也是随着这个社会，就慢慢慢慢会扭转的，所以我后来再三的选择的话，我可能还要不断的，去智慧，学习，那我只有。 这个路可能比较是合理的，再加上我自己也是这一条路非常感兴趣，所以去苦行。 Ja, det var det faktiskt för att jag läste på universitetet. Om jag hade fortsatt och tagit examen så hade jag fått arbeta där och hade flyttat med i samhället. Men jag tänkte noga igenom det många gånger. Och jag valde ändå den vägen att söka efter vishet. Också för att jag är väldigt intresserad. Så i Så den perioden under mitt liv när jag ägnade mig åt den här asketiska utövningen, asketiska praktiken, så det är för mig en oförglömlig tid. Och jag lärde mig väldigt mycket då. I般人在那种痛苦的时候，或者是寂静的地方呢，就会思考很多问题。每一个思考的问题呢，就是具有深度的，就是我自己觉得，人有时候是通过思考，就是发现，就是自己本有的一些不同的智慧跟慈悲。 Så när man är på en väldigt stillsam plats eller ägnar sig åt asketisk praktik så, och när man funderar och tänker så tänker man väldigt djupt. Så det leder till helt andra saker. Jag har också en fråga. Måste man inom buddhismen, eftersom man är en hög andlig ledare, alltså är det till exempel ett bra förhand att gå för att läsa för andra eller någonting han själv vill göra. Alltså säger buddhismen att han måste göra det. Okay.嗯，是这样的，这个是应该是也比较随缘，就因为我前面去了美国的芝加哥、华盛顿，然后纽约，然后。 到瑞典以后呢，还要去挪威，去瑞士，去西班牙，去还有以色列，就是这一个行程的话呢，就去这些。但去这些的话呢，我是不管是大学请我的话呢，我也去。如果去监狱或者说是一些社会团体的话呢。 我也就是去免费的，就是然后就互相去的过程当中，一方面是我自己也会学到了很多知识，就不同层次的人面前学到很多知识。另一方面的话呢，我也希望我学习的有些道理呢，就是稍稍的对别人有点帮助。嗯，没有什么其他的谁来安排我，就是这么没有这样的，但比较随缘。 Det är lite efter omständigheter faktiskt. Jag kommer nyss från USA. Jag var i Chicago, Washington och New York. Och nu är jag i Sverige och sen kommer jag åka till Norge, Schweiz och Spanien. Och jag besöker fängelse här och sen så ofta är jag på universitet och föreläser eller andra samhällsorganisationer och så. Och allt det gör jag gratis. Jag tar inte betalt. Å ena sidan är det för att
jag lär mig själv väldigt mycket på att kommunicera med andra människor på det här sättet. Och å andra sidan så hoppas jag kunna hjälpa andra, bidra någonting till andra människors liv genom att göra det här. Jag undrar om du visste att träna sin fysik på något sätt. Alltså, någon kampsport eller vad sånt. För att jag, som den kinesiska 少林寺的话呢，就是其实他在一段时间当中，尤其是圣格世纪的时候，他里面培养出很多的这个无数的这种和尚。那佛教里面也有一些少量的，就是有一些无数的内容，但是佛教呢，并不是对无数很重视，主要是内心的这种力量的开挖，也就是说。 我们的，因为每个人都有一种内心的资源，内心的这种平静啊、生命的意义啊，那这些方面就是去教育。 Till exempel under slutet av 1900-talet, under period, så finns det tempel Shaolin-templet i Kina. Förlåt? Ja, ni känner till det? Shaolin. Där man hade så här kampsport som var väldigt känt för det, där man utbildade många. Men och det finns också, inom buddhismen finns det till viss del, men inom buddhismen så koncentrerar man sig på medvetandet och det inre. Och anser inte att det är jätteviktigt med att träna kroppen. Det är medvetandet och inre som en undervisning om medvetandet som är det huvudsakliga. Det 把这个中国汉地的和尚就看到以后呢，就是觉得少林寺，就是这次跟我来的有一个和尚，就是他。我们在飞机上经常就是说是这个少林和尚，就是他们都认为是他是少林寺派来的。 Samtidigt när vi är utomlands så är det när folk ser kinesiska munkar så tänker de ofta på Shaolin-templet och kampsport till exempel. Kameramannen här som har en sån här kinesiska buddhistiska kläder. När de ser honom på flygplan och så pratar de ofta om Shaolin och tror att han är därifrån. Shaolin Wushu är en av de Shaolin-templet som utbildade inom kampsport. Det var bara det templet, ett tempel som hade sån utbildning. Andra tempel hade inte det i kinesisk eller tibetansk buddhism. 我还没有出家的时候呢，我经常念那个圈，就然后把那个撒就放在袋子里面，就然后挂在空中，然后晚上不开始打。 Innan jag blev buddhistisk munk så hade jag en sandsäck som jag brukade öva på. Men efter att jag blev buddhistisk munk så har jag inte ägnat mig åt det. För finnarna är ju ron och lyckan, om man säger. Vad är det för typ av disciplin man måste underkasta sig? 这样的那个佛教里面的这个主要的戒律呢，可能基督教也一样的，基本上是相同的。其实佛教是2500多年前就认的这种约束，就不杀人。主要有四个根本戒，就是一个是不杀人，然后不偷盗，就是他偷盗的话呢，就是也是有界限的。 然后不欺骗，不说妄语，还有呢，就是不邪淫，就是除了自己的这种家俗以外，就是不淫乱，就是这个是佛教的对在家人和出家人都是一个共通的这个戒律。其实这个戒律，我觉得，很重要的，因为它这个戒律没有犯的话，那就是世界上的可能很多人都有这个自身自己的一种不同的快乐。 Det är lite, det liknar lite samma som kristendomen.
för 2500 år sedan så talade Buddha om huvudsakligen om fyra olika discipliner som är viktigast som man ska hålla sig till. Det första är att man inte ska döda andra människor. Den andra är att man inte ska stjäla. Och den tredje är att man inte ska ljuga eller bedra andra människor. Och den fjärde är att man inte ska, kristendomen säger, inte begå äktenskapsbrott. Att man inte ska ha olämpligt sexuellt beteende. Inom buddhismen så gäller det både för buddhistiska munkar och människor som inte är munkar, som lever i samhället, som är buddhister. Och om man håller sig till de här fyra, så redan det kommer leda till en ovanlig, en särskild sorts lycka. Jag har en fråga. Jag tycker om svensk mat. Och 就今天早上发微博，我说微博里面我说瑞典人呢，特别喜欢吃素菜，就很多人，然后主要来自于有些健康和北冥动物的，就我昨天去了一个素食店，就很多瑞典的年轻人呢就是都在吃素的，就所以瑞典的菜。 Kenpo har en Weibo, det är lite som samma som Twitter fast i Kina. Och där skickade han idag en Weibo-post där han skrev att svenskar tycker om att äta vegetariskt. Orsaken till det är, den ena orsaken är att man tänker på den egna hälsan. Det är bra för ens egen hälsa att äta vegetariskt. Och den andra är att man väljer att äta vegetariskt av omtanke om djuren. Igår var Kempo på en vegetarisk restaurang och såg det var många unga människor som åt vegetariskt. Och han tycker att den svenska maten är godare än den amerikanska maten. Samtidigt tycker han att den inte riktigt når upp till den tibetanska maten i Tibet. Till mjöltet? Ja. Till mjöltet eller? Förlåt? Nej, jag skriva. Okej. Jag har en fråga till. Vilket är det värsta fängelset han har varit på? Jag har varit på en fängelse. Men det är verkligen det ni menar. 现在也是算是比较不像以前的，他们说是以前是在那里，好像那个在那个地方挖很多的洞，就是然后自己活活的卖过很多人，就有这个历史。但我去的时候呢，虽然没有那么严重，但是他们还是打得特别厉害，就是。 就每个人就是用镣铐和这些都全部都困着，就是当时大概有两三百个人全部都是束镣和束铐都，然后旁边呢就是也一直用缠着打着，就所以虽然现在就是很多都是用监控，就是就不能特别的，但是呢有些地方真的特别的这种可怕。 Han kan berätta att han varit i ett fängelse som nu är lite, han hörde att tidigare innan Kempo var där så begravdes människor levande, fångarna begravdes levande i det fängelset, men det fenomenet förekom inte när Kempo var där, men folk liksom utsattes för våld, de fängslades i handfängsel och 2-3 människor fängslades i handfängsel samtidigt som andra människor hela tiden slog dem med påkar. Så han har varit i fängelser som är på det sättet. Jag har en fråga. Jag tänkte på meditation då, när han mediterar eller om man ska komma med tips. Hur man tömmer huvudet eller ska man rabbla ett mantra eller hur gör man inom buddhismen? Jag tycker att det är 树就是应该就是在记下就是这样，然后那个就金刚加佛坐，就是加佛坐，然后这个
然后脊椎也是比较端直下来，然后眼睛就是直视前面的这个虚空，就这样就呼吸呢就缓缓的，就慢慢的，就这样的话，自然而然就是就分别念全部都就消失，我会能按住，眼睛闭着也可以，不闭也可以。 Det finns en, man sitter i en särskild position. Den första har händerna i den här meditationsställningen där man har vänster hand under och höger och man på tummarna mot varandra. Och sen så sitter man med benen i kors och armarna låter man hänga rakt ner, inte tätt mot kroppen, inte särskilt ut utan hänger naturligt. Och sen ryggen ska vara rak och ögonen tittar ut i tomheten framför en själv. Man kan ha ögonen stängda också, man kan ha dem lite öppna. Om man sitter i den ställningen så kommer naturligt så kommer det ett lugn. Så det är det första. Chanshu的时间呢，就是五分钟、十分钟、半个小时，然后心呢就可以什么都不想，就是一直这样安住也可以。 或者说是心正念，就是他的觉知呢，一会儿我心现在在哪里，现在在哪里，就是这样，这样想也可以。总而言之，心很放松的，身体很放松的，这样的话呢，那每天都如果这样修，过一段时间呢，就是心境就不那么浮躁，不那么这种烦乱。 Man kan utöva ungefär 5 eller 10 minuter räcker i början. Antingen när man sitter så kan man försöka låta bli och tänka på någonting, att man tänker på ingenting. Ett annat sätt är att man hela tiden försöker observera var ens medvetande befinner sig någonstans. Om man övar, fortsätter och inte ger upp, för i början kommer det vara svårt att inte... Man får kramp i benen. Det viktigaste, det allra viktigaste är att ryggen är rak. Man får sitta långsamt så kommer det bli bra allt annat. Om man övar så fortsätter du öva ihållande under lång tid så kommer man, det kommer verkligen att bli ett lugn som långsamt infinner sig. Jag har en fråga också. Kör Pierre. Jag lägger på dina buddhistiska munkkläder. Har du någon där röda gula, har du någon symbolisk mening?2500多年前，当时释迦牟尼佛就是佛教的这个祖师，他对衣服呢，就是有出家人跟那个在家人有些不同的衣服呢，就是黄色啊、红色啊，有这么几种颜色。后来这种颜色听说到汉传佛教的时候呢，因为汉传佛教以前的那个汉地的国王的这个衣服呢，也 带有黄色，就是所以当时说不能穿黄色，然后汉地的国王的大臣的衣服呢是红色，就是他就不能穿红色，所以汉地呢就是说是比较青色，就像他穿的是那个是后来改造的，就是我的这个呢衣服呢就是一直是印度就是穿来的这个没有改造的衣服。 Buddha Shakyamuni som är den Buddha som har en lära som vi känner till idag, han levde ju för 2500 år sedan i Indien och han hade vissa föreskrifter om för hur munkar och icke-munkar skulle klä sig och det som var olika. Och men sen när buddhismen kom till Kina och det var alltså med rött och gult på det sättet. Men när buddhismen kom till Kina så var det bara så hade kejsaren gula kläder och det var bara kejsaren som fick ha gult. Andra människor fick inte ha färgen gult på sina kläder. Och sen kejsarens ministrar, de hade röda kläder på sig. Och inga andra fick ha röda heller. Så därför så har de kinesiska munkarna som kameramannen här. Han har gråa eller beige kläder. Men i Kempo, de kläder han har, det är samma kläder som Buddha Shakyamuni ursprungligen hade i Indien. Så det är därför
buddhistiska munkar, har de kläderna samma som? Ja, jag utgår från att buddhister tror på rekreation, va? Men finns det något system då liksom? Om vi säger att Stoff har dålig karma, blir han då en kackelacka? Eller liksom, om jag har skött mig, blir jag en björn eller en örn? Eller liksom, hur fungerar det här systemet? Mm. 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 下一辈子变成什么样的话比较难，就具体可能他的这个因缘很复杂，很复杂。为什么我们这辈子变成人，而没有变成鸟？那么下一辈子也是这种因缘是非常复杂的，所以我们可能不那么容易就是能知道就是这个事情。实际上，佛教坚定的认为这个。 这种轮回就是前世后世的这个存在时就是这样认为的。我昨天还问他，就是你们瑞典人相不相信？他说坚定的相信。就我说佛教的这种观念，你作为一个佛教徒，你相不相信？然后他说是我坚定的相信。所以说，你们的这种观点也可以是。嗯，阿布迪斯曼法提姆的 Samtidigt så är det inte väldigt lätt att veta exakt vad man kommer bli i nästa liv. Det är väldigt svårt att förutsäga det på ett väldigt enkelt sätt, för det är väldigt komplicerat hur karma fungerar. Så varför man blir någonting och så, det är egentligen det är väldigt svårt för vanliga människor att veta. Sen så igår så frågade Kempo mig om svenskar trodde på reinkarnation. Jag sa att det fanns svenskar som trodde på reinkarnation. Så frågade han mig om jag trodde på reinkarnation. Och jag sa att jag absolut trodde på reinkarnation. Men i buddhismen talar om reinkarnation och att det beror på karma vad man blir. Men exakt av vilka orsaker man blir vad, det är väldigt svårt att säga. Vad vill han bli i nästa liv? Och fortsätta当一个老师. Nästa liv vill jag fortfarande vara lärare. Ja. Och nirvana är det sista steget. Är man uppe i himlen då, eller liksom, är det färdigt då?他这里的这个涅槃呢，有几种，就是有一种像这个佛的涅槃的话呢，他得到这个佛的涅槃的果位以后呢，他还可以转幻化很多的这种现象来这个度化众生。如果想声闻缘觉的这种涅槃的话呢，他在很长时间当中就是处于一种寂灭的状态，他是大乘的涅槃和小乘的涅槃有两种。 Det finns två sorters nirvana. Inom buddhismen talar om den stora farkosten och den lilla farkosten. Den lilla farkosten, där koncentrerar man sig på att själv uppnå nirvana. Så där, medan den stora farkosten, så koncentrerar man sig på andra människor. Så man uppnår nirvana enligt den här stora farkosten som kallas Mahayana. Och efter att man uppnått nirvana så kan man fortsätta och återvända till olika världar för att hjälpa andra varelser. Men att den här lilla farkostens nirvana, då befinner man sig i det här absoluta tillståndet som är helt fritt från lidande under väldigt lång tid själv utan att återvända för att. Två frågor kvar. Ja, i alla fall. Inom buddhism är det tillåtet att ha fler fruar? 佛教里面就是对老婆有没有就并没有参数，嗯，可不可以这个并没有参数。啊，inom det finns inget, buddhismen säger ingenting om den frågan. Det är en liknande fråga, men jag frågar hur deras syn på kärlek och relationer är. Alltså om de får ha fru och om de får ha barn. Alltså munkarna då. Zangren, så va? Ni frågar tibetanska munkar eller? Ja, just det. Ja, just det. Zangchen佛教的僧人当中有两种，就是像我们这个出家的这种人呢，就是不能有，就是跟那个其他的这个南传佛教也是一样的，不能结婚，没有这样的这种行为，但是还有一种这个佛教徒。 就是在家居士，在家居士的这种佛教徒呢，他一样的，就是有这个
可以娶妻子啊，就是也有这样的。但是一般藏地的这个习惯上的话呢，可能跟这个穆斯林和那种呢就不太相同。Det finns två sorters buddhister. Det finns de som är som kempo, som är munkar och har lämnat samhällslivet. Och de får inte ha, de får inte gifta sig, inte ha familj. Samtidigt finns också buddhister som lever ute i samhället och inte är munkar helt enkelt. Och de får ju ha, kan ju ha familj och så vidare. Men buddhistiska munkar har inte det. En till. Kan inte kvinnor leva som munkar inom buddhismen? 佛教里面有点差别，像那个蓝川佛教的有些当中，就是他可以有一些拜义的这种居士，但真正的这个出家呢，就是在蓝川佛教的有些地方没有，像泰国和有些地方，好像斯里兰卡有些地方还是有，在藏传佛教当中有密宗也有出家的。藏地跟汉地有点不同，汉地有比丘尼，藏地这个现在还没有比丘尼的传承，只有萨米尼。Det är lite olika inom till exempel in Theravada buddhismen som finns huvudsakligen i Thailand och Sydostasien. Där kan inte kvinnor bli munkar. Medan i Tibet och Kina det finns också två grader av munkar. Och då i Kina, så den högre graden, kanske kvinnor också blir den högre graden av munkar. Medan i Tibet så är den traditionen bruten. Men de kan fortfarande bli på den lägre nivån munkar. Jag vill tacka för att du kom. Ja.